Dagens ämne denna doktors tisdag, är alltså myom. En stor del av världens kvinnor har det även om inte alla får symptom, men myom kan ju inskränka enormt mycket på livskvaliteten för den kvinnan som är drabbad. Och trots det så går ju väldigt många obehandlade. Vi säger välkommen till Helena Koppkalne som är här själv för doktor Mikael som är på semester. Vi var inne kort på det tidigare och börja där igen. Vad är myom? mio är muskelknutor inne i man måste komma ihåg att Hela limoden är egentligen en enda stor muskel. Och då kan det gå lite fel hos en av cellerna i limoden, så att den börjar dela sig. Och Då bildas en hård muskelknuta. Och beroende på var den sitter så ger den olika symptom då hos kvinnor. Men det Hur många är som drabbas? Det beror lite olika på vilken ålder man i. Ju äldre man blir, desto större... Sannolikhet är det att man får myom. Så man brukar säga att ungefär en tredjedel av kvinnor i 30 års ålder har myom, medan när man går in i klimakteriet, då är det över tre fjärdedelar som har myom. Men det är ju inte alla de som får symptom, det är viktigt att komma ihåg. Är det farligt att få myom? Nej, myom är inte farligt. Det är ingen cancer, utan det är en godartad knöl som man helt enkelt får. För det, när du säger det där med celldelning, det är ju då tankarna direkt ja. går till att det skulle vara någon slags cancerform? Ja, ja. men det här är inga celler som liksom delar sig och sprider på sig utanför limoden utan de här de begränsar sig till limoden Men på grund av var de sitter och hur stora de blir så kan de ändå ge symptom, för så man brukar säga att det är en godartad sjukdom, men bara för att den är godartad så är den ju inte godartad för kvinnor, utan kan tvärtom vara väldigt jobbig för kvinnor. Mm. Innan vi brukar träffa dig när du är här hos oss så brukar jag ställa frågan till, till kvinnliga bekanta liksom, om det ämne vi ska prata om. Och då mm. frågade jag, vet du vad myom är? Och svaret var en huvudskakning hos två av tre. V vad vet vi, eller vad vet, vad vet man om myom, gemene man eller gemene kvinna? Ja, en del kvinnor vet ju vad det är när man berättar vad det är de har, och andra kvinnor vet det inte. Men jag tror att det här hänger samman mycket med det som vi tar upp när jag sitter här i studion, att det här hänger samman med kvinnors samliv, det hänger samman med mensblödningar och så vidare. Och därför blir det inte någonting som man pratar jättemycket om. Det är betydligt lättare att prata om, ju om när man har trycksymptom, som att man behöver kissa ofta, till exempel. Att prata om om i det sammanhanget, än att prata om att jag blöder så mycket så att jag måste nog kanske göra en operation, eller jag äter mediciner eller någonting sånt, mm. då blir det liksom lite tabubelagt. Du har ju tagit med dig två bilder, kan inte du visa lite ja. grann på dem, vad det är vi pratar om? Ja, och det här är ju då en, en livmoder. Och här kan man då se alla de här olika typerna av myom. Då kan man säga att de myomen som ger minst symtom är de som sitter antingen utanpå livmodern så här kanske, eller inne i väggen på livmodern. Medan De som ger allra mest symtom är de som antingen sitter inne så, här, så man kan se som att det har blivit en droppe in i själva livmoderhålan som är här inne, eller de som sitter så här och påverkar själva livmoderhålan. De ger ofta symptom ganska tidigt när de är små, för kvinnan får väldigt rikliga blödningar. Mm. De här myomen de behöver vara mycket, mycket större för att ge symptom. Då kan det också vara rikliga blödningar. Men det är ofta de här Så alltså att kvinnan känner att det trycker på urinblåsan, hon är kissnödig hela tiden, det känns som att hon inte tömmer urinblåsan. Eller att man får samlagssmärtor, att det liksom trycker under samlag. Eller att man kanske får svårt att, få, att ha avföring, att det smärtar, blir smärtsamt när man går på toaletten. Så alla de fyra det är symptom på ja, det är det. Jag skulle vilja att du bläddrar bild. Ja. Vi har tittat på de här tillsammans tidigare. Man gör det... En... Ja, det här är en magnetkameraundersökning och det använder vi inte jätteofta för att titta på myon. Men jag tog med den här bilden för att jag tycker att den visar så tydligt var myomen sitter. Och här kan man då se själva livmoderhålan. Allt det här är livmoden. Så det här är själva livmoderhålan och här kan man alltså se det här är ett myom, här sitter ett litet till, här är ett, där är ett, där är ett, där är ett. Där är ett, där är ett. Och vi vet att kvinnor då som får myom, de bildar också ofta flera myom. Att man har en benägenhet att bilda myom och det ser vi också att vissa befolkningsgrupper har till exempel lättare att bilda myom och så. så vi vet att gener är inblandade och det här är ju som man forskar mycket på, och försöker hitta vilka gener det som gör att man får myom. Men kan du förklara den bilden lite tydligare? Alltså var sitter mm. slidan, vad är fram, vad är bak? Det här är slidan, ah. det här är fram, det här är magen. Ah. Och här ser vi själva ryggraden som går upp där. Ah. Men ah. Det, det ser ju helt enormt ut. Alltså den där Ja, den här livmodern, den är nog enorm. Den går nog nästan upp till naveln. Då kan man säga så här att en normal livmoder ska man inte ens kunna känna på magen. Men den här livmodern, känner man säkerligen på magen när man trycker. Här uppe är ju så den når ju nästan ända upp till naven. Och när man trycker då på den här magen, då kommer man att känna den här livmoden. Hur stor borde den vara? Alltså en den inte livmoder hade om... i normala fall kan man säga lite slarvigt att den är så stor som en knytnäve. Och då kanske den skulle vara så här stor någonting. Mm. Så att det här är ju en väldigt stor livmod. Men vilka, vad tror du att hon känner om, om hon skulle kunna prata den som bilden är tagen på? Vad ja, har hon för symptom? Om jag skulle gissa så tror jag dels att hon har blödningsproblem. Mm. Men jag tror också att hon har mycket trycksymptom. Eh, och där, här ser man ju, Det här är urinblåsan. Och i, I normala fall så ramlar livmodern ner och trycker säkert mycket på hennes urinblåsa. också. Mm. Så jag tror att hon, hon går och kissar ofta. kanske också. Så Kissar ofta, rikliga menstruationsblödningar. Ja. Vad var det med för symptom? Eh, samlagssmärta. Uh -huh. eh, och Nu kommer jag inte ihåg det fjärde. Mm. Jo, men jo, jo, jag kommer ihåg avföringen. Just att Det gör ont. Det är de här som vi, vi yes. pratar om. Om man eh, har nått av eh, de här... bara, eh, Varsågod och du sätta igen. Ja. Helena. Eh, vad, vad rekommenderar du att man, att man gör? Hur ska man, Nej, gå men man ska absolut eh, söka upp en gynekolog. Och det här är ju en diagnos som vi ställer väldigt lätt med ett ultraljud. Mm. Eh, man ser om väldigt tydligt på ultraljud. Och då får man ta ställning till vilken behandling man ska ge. Och Det är viktigt att man får rätt typ av behandling. Så att man inte... Förr i tiden så var det så att du har myom, du har rikliga blödningar, vi opererar bort din livmoder. Men det försöker vi verkligen att låta bli nu för tiden. Så att antalet operationer, Nej, ja. när man opererar bort livmodern, har ju gått ner väldigt mycket. Nu finns det ju mediciner, det finns massa olika typer av mindre invasiva, mindre stora kirurgiska ingrepp som man kan mm. göra. Så det är väldigt viktigt, tycker jag, att man får information om alla de behandlingsmöjligheter som finns. Men när du säger att man opererade bort livmodern, är ja. det då på kvinnor som har nått en viss ålder? då? Ja, man kan ju inte operera bort livmodern på en kvinna som, som är 28 år och vill som, ha barn i framtiden. Men man ska komma ihåg att myom drabbar ofta kvinnor som är äldre än så, som ofta är 35, 37, 38, så där. runt den åldern. Det är då man börjar få symptom av sina myom. Och att man får sådana symptom att man verkligen måste göra någonting åt det, det är ja. vanligast bland kvinnor som är en bit över 40. Men påverkar det fertiliteten om man har myom? Kan ja, göra det? de här myomen som sitter så att de buktar in i livmoderhålan mm. de kan absolut påverka fertiliteten. Så Men det är en sak som man det... bör kolla upp också om man kanske upplever att man har svårt att bli gravid till Det exempel. är en undersökning som alltid ingår i med att vi gör ett ultraljud när man har svårt att bli gravid. Mm. Så då ser man ju de här myomen. Mm. Du forskar i det här ämnet. Ja. Hur går det? Jag har dels ett samarbete med en professor på Karolinska som tittar just på de här generna då, för att identifiera vilka gener som har betydelse för att man ska bilda myom. Och målet är ju att hitta bättre behandlingar, förstås. Mm. Och sedan så har vi också en ny studie där vi ska undersöka en ny behandlingsmetod för myom mm. som också är då betydligt mindre ingrepp än att då operera bort livmodern. Du säger att ofta så får man det när man är äldre, ja. men kan man få det som väldigt ung? Ja, absolut. Jag om du har en, en, ja. Kan våra döttrar ha drabbats av detta till exempel? Ja, nu vet ju jag hur gamla våra döttrar är, så de är för små. Ja. Men, men absolut att man kan vara runt 20-årsåldern och få. Och ja. Eftersom vi nu också har en tendens att skjuta upp vårt barnafödande mm. mer och mer, så blir det så att många kvinnor nu får problem då innan man skaffar barn. Mm. Och därför är det så viktigt att vi tar fram de här metoderna för att behandla myom på ett snällare sätt än vad vi har gjort tidigare. Tack för nu Helena. Du är kvar till klockan 10 när programmet är slut för att ni ska kunna ställa frågor på Fagga.doktornsnabla 4se i ämnet Myom.